Vimmerby BF vinner med 2-0 hemma mot Värmboll. Marcus Ahl, hur är känslorna så här efteråt? Ja, men självklart så känns det ju jättebra, så det är bara att njuta av det här. En riktigt tuff och jobbig match, men det känns ändå stabilt och ja, vi vinner 2-0, 3 poäng. Riktigt skönt. Ni startade ju matchen i ett rasande tempo och radade upp målchanserna. Hur gick snacket innan matchen? Ja, att vi skulle pumpa på som senast, fortsätta liksom, och vi hade ju riktigt bra offensiv senast och vi skulle köra på det liksom och bara pumpa vidare. Och det funkar ju hur bra som helst första 25-30 där så. Ni hade ju 2-0 efter 12 minuter och du gjorde andra målet där. Mm. Hur skulle du beskriva det? Jag vet inte hur det kom sig. Det var väl en kampsituation på mitten och Ture fick bollen lite mer ut på kanten och jag såg att han kom rätt väl, så jag tog löpningen in i boxen och han såg min löpning och la in en perfekt passning som bara sätta dit. Så det var riktigt skönt. 4 vinster på 5 försök här nu. Hur bra är vi med BF i år? Ja, med den här konkurrensen så tycker jag vi är topplag. Topp 3 tycker jag. Kanske jag sticker ut hakan, men ja, jag tycker vi är så pass bra. Tack så mycket. Tackar.